Hej! Idag ska vi prata om rak och omvänd ordföljd. Vad är det? Jag ska börja från början. Som du vet så har språk många ord och de ord kan vi dela in i olika ordklasser. Nu ska jag ge några exempel på ord från olika ordklasser. Till exempel, inte är satsad verb, fin är adjektiv, hon är pronomen, äter är verb och är konjunktion. En pizza är substantiv. Det finns fler olika ordklasser. Men när vi pratar eller skriver så sätter vi ju alltid ord ihop till meningar. Som i det här exemplet. Hon äter pizza. Och i en mening pratar vi om satsdelar. Till exempel i den här meningen. Hon äter pizza. Är hon subjekt, äter är verb och pizza är objekt. Om vi hade pratat om ordklasser så hade hon varit pronomen, äter, verb och pizza substantiv. Så man ska inte blanda ihop de två, ordklasser och satsdelar. Nu ska jag berätta vilka satsdelar som finns och vilka frågor de svarar på. Alla satsdelar har jag markerat med olika färger. Här ser du subjektet. Subjekt är röd. Det svarar på frågan vem eller vad man talar om. Så ett subjekt behöver inte alltid vara en person. Verb. Verb berättar oss vad som händer. Satsadverbial är följande ord. Inte, också, kanske, alltid, aldrig och det finns några mer ord som är satsadverbial. Objekt svarar på frågan vad, vem eller vilka. Plats svarar på frågan var och tid svarar på frågan när. Vi börjar med meningar med rak ordföljd. Och i meningar med rak ordföljd är subjekt på plats nummer 1. Här ser du alla satsdelar i rätt ordning om en mening har rak ordföljd. Så först kommer subjekt, sedan verb, då är det satsadverbial, verb 2, objekt, plats och tid. Och nu visar jag några exempel på meningar med rak ordföljd. Sommaren är varm. Sommaren är ju inte person, men subjektet svarar ju också på frågan vad man talar om. Och därför är sommaren ett subjekt. Är verb och objekt är varm. Patrik dricker inte kaffe. Patrik är subjekt, vem. Dricker är verb, inte är satsadverbial och kaffe är objekt. Vad dricker Patrik inte? Hanna ville egentligen studera i Malmö. I den meningen har vi två verb. Ville
och studera. Ville är verb 1 och studera är verb 2. Verb 2 måste vara i infinitiv om det finns verb 1 också i meningen. Och verb 1 kallar vi oftast också för hjälpverb. Du behöver alltid hjälpa mig i skolan på morgonen. Du är subjekt, behöver är verb 1, alltid satsadverbial, hjälpa verb 2, mig, vem behöver du hjälpa? Det är objekt, i skolan, var behöver du hjälpa mig, plats, och när, på morgonen, tid. Och nu tittar vi meningar med omvänd ordföljd. Och om en mening har omvänd ordföljd, då betyder det att subjekt är på plats nummer 3. Men vad kommer på plats nummer 1 då? Ja, det kan vara lite olika. I meningar med omvänd ordföljd kan på plats nummer 1 komma tid. Men det kan också komma plats eller objekt. Vi tittar på några exempel. Och vi börjar med meningar där tid står på plats nummer 1. På kvällen vill jag ofta se på TV. På kvällen, när? Så tid nummer 1. Verb 1, vill, på plats nummer 2. Verb ska alltid stå på plats nummer 2. Jag är subjektet och det är på plats nummer 3, som sagt. Ofta satsadverbial, se, verb 2, och verb 2 är i infinitiv. Och vad vill jag se på? Objektet. Jag vill se på TV. Förra året jobbade du på IKEA. Förra året när? Tid. Jobbade, verb. Du är subjekt. Och på IKEA, var? På IKEA är plats. Nu har vi meningar där plats står på plats nummer 1. I kyrkan ber man. I kyrkan var. Så det är plats. Ber är verb och man är subjekt. I sjön vill folk sällan bada i september. I sjön är plats, var. En sjö är vatten. Vill är verb 1. Sedan kommer folk. Subjektet, vem. Sällan betyder inte ofta. Bada är verb 2. Verb 2 är i infinitiv. Och i september, när? Så i september är tid. Och till sist har vi meningar med omvänd ordföljd där objektet kommer på plats nummer 1. Pizza ska jag äta imorgon. Pizza, vad? Så det är objekt. Verb, ska, det är verb 1 eller också hjälpverb. Jag är subjekt. Äta är verb 2. Verb 2 är i infinitiv. Och imorgon är tid. När ska jag äta pizza? Henne behöver du inte prata med. Henne med vem, det är objektet. Behöver är verb. Och det är också verb 1. Vem behöver inte prata med henne, så det är subjektet. Inte är satsadverbial och prata med, här är prata verb, verb 2 i infinitiv. Och med är inte verb, men de hör ihop så därför står de tillsammans här. Okej, det var allt för idag. Tack så mycket!